Något som är väldigt roligt är att alla som går teater vill gå teater, vilket gör att det blir en sån stämning att alla vill gå till 100%. Vi jobbar mycket med gruppdynamik och med att skapa ett bra klimat så att ni som elever ska våga utvecklas så mycket som möjligt. På skolan har vi två olika teatersalar som båda är fullt utrustade med ljud och ljus. Vi har också ett teaterförråd, det är där inne vi sitter just nu. Och vi är tre teaterlärare som jobbar här på skolan. Vi har jobbat länge tillsammans och har olika specialkompetenser som gör att vi kompletterar varandra på ett bra sätt. Vänta, förresten! När vi arbetar med en pjäs så brukar vi börja med att läsa igenom hela manuset och jobba mycket med att etablera en karaktär genom mycket karaktärsarbete. Vi vill att ni som elever även ska få kontakt med teatervärlden utanför skolan. Så vi gör flera teaterbesök under varje termin. Vi tar också in gästlärare som är verksamma skådespelare och regissörer som kommer in och jobbar med speciella avsnitt, till exempel Shakespeare-avsnitt. Det roligaste är att få experimentera med andra personer och att få gå in i någon annan karaktär och leva sig in i dens känslor och beteenden. Ja, det finns mycket man kan experimentera med, liksom kropp och röst, och verkligen bli den karaktären. Man får verkligen gå utanför sin comfort zone från vad man själv är trygg med och verkligen bli någon annan. I årskurs 1 så läser du scenisk gestaltning där vi jobbar med gruppdynamik, vi jobbar med improvisation men också med kortare texter och där vi spelar utifrån ett manus. Du läser också i ettan kursen teaterteori där vi bland annat jobbar med teaterhistoria, och du läser kursen röst där du får lära dig mer om hur du använder rösten som ett sceniskt verktyg. I årskurs 2 läser du kursen estetisk kommunikation där du jobbar med en längre produktion som spelas upp i januari. Och under våren så jobbar du med kursen regi där du får pröva på att skriva och regissera själv. I årskurs 3 läser du kursen scenisk karaktärsarbete text där vi jobbar med monologer och med Shakespeare, och under sista terminen så jobbar ni med egna produktioner som sätts upp i maj. När ni lämnar oss i årskurs 3 är ni väl förberedda för att plugga vidare, oavsett om du vill läsa teoretiska högskoleutbildningar eller om du vill söka teaterutbildningar. När jag är på teaterlektionen så brukar jag tänka efter ibland, va, är det här skola? För att jag har så himla roligt varje dag.